Jag föddes i Göteborg. Föddes in i den famösa familjen Dickson. Men postumt föddes jag, för min pappa var död 3 månader innan jag föddes. Ja, min farmor bodde kvar, min farfar var också död. Och farmor bodde i det så kallade Dicksonska palet. Som man den gången tyckte var något enormt, men som nu är ett alldeles vanligt hus. Man ser det som vuxen. Men det var magnifikt? Ja, det trodde man. Ja, det var nog magnifikt, det tror jag det var. Det var nog mycket magnifikt. Mycket tjänstefolk, mycket... Ja. Jag var så liten, jag kommer så lite ihåg det där. Jag kommer bara ihåg min egen tid i min egen barnsköterska. Tjänstefolk gjorde vimlade av. Jo, vad jag kommer ihåg därifrån så var det faktiskt på julafton. Vi firade jul där de första åren, när mamma var omgift. Så firade vi jul där och då gick betjänterna runt med julklappar iklädda rokokokostym, sidenkostym, inte tomtar alls som hade varit mer normalt, utan i sidenkostym gick de runt med trekantiga hattar med sånt där plysch i kanterna. Och det var ju fruktansvärt imponerande, man grep egentligen ingenting. Sedan, vad hände sedan? Jo, sen min mamma gifte om sig med Otto Anka-Krona som var på K1 i Stockholm, och då flyttade vi till Stockholm. Och ja, där bodde jag tills jag blev 11 år. 11 år. Då blev han kommenderad till dragonerna i Ystad och så flyttade vi dit. Själv hade jag en bror som hette Dickson och sen fick jag 3 små systrar, Anka-Krona. De tidigaste minnena, hade Sonja dem från Göteborg eller Stockholm? Nej, de har jag nog egentligen från Stockholm. Jag var 3 år när mamma gifte om sig, så att jag kommer inte ihåg mycket. Var Sonja med på bröllopet? Jag var med på bröllopet och jag tittade på skorna. Det är det enda minne jag har av det. Men jag var ju inte större än så det var inte så märkvärdigt. På mammas skor? Mammas skor, alla skor. Jag tittade på alla skor. Jag har alltid varit road av skor. Stockholm sen på den tiden, 10-20-talet? Ja, vi bodde på nuvarande Erik Dahlbergsgatan. Det hette Hjortdagsvägen på den tiden. Och då byggdes hela Gärdet upp framför oss, precis. Det fanns inte ett hus på den tiden. Men det kom det ena efter det andra. Det måste ha varit spännande. Ja, det var spännande. Man lekte där i groparna och ja, så mycket man fick. Sedan bar du av till Ystad och det måste ju varit helt annorlunda från storstaden då till en liten garnisonstad på landet. Ja, det var det. Men vi bodde i ett stort hus utanför Ystad som hette Bellevue. Det var det med torn på allting. Och det var ju precis som att bo på landet. Och Ystad var ju en sån liten stad. Så att men det var trevligt där. Det var förtjusande i Ystad. Det måste ha varit ett fantastiskt sällskapsliv med alla ja, visst, officerare. Enormt sällskapsliv. De spelade alltid kort. Det var bara bridge hela tiden. Och vi barn, vi cyklade iväg, cyklade ut i havet och badade och jag vet inte vad. Gjorde väl vad unga gör mest. Var Sonja sen tillbaka i Göteborg och hälsade på den Dicksonska släkten? Varenda sommar har jag tillbringat på Särö. Vi hade en villa på Särö och min farmor hade ett chateau på Särö. Och där har jag varit ända till, vilket år var det vi sålde den? Det har jag sagt förut, men det kommer jag inte ihåg. 68 sålde vi villan på Särö. 1968, det är ju många år det. Ja visst, ja. Jag är ända sedan jag var född. Och nu när Sonja tänker tillbaka då på den här Dicksonska epoken, Dicksonska palät, alla tjänstefolken, jular och så vidare. Står det något slags förklarat skimmer eller? Jag vet inte om det gör det, men det var ju väldigt spännande att vara med. Men vi var ju så små så vi fick ju aldrig vara med på supéerna och sånt där. Utan då var man ute hos tidig barnsköterskan. Det har sagts mig att det fanns en särskild betjänt som bara skulle se till att packa in ja, julklappar. det var det också. En månad före jul så kom där en särskild dam som inte gjorde någonting annat än packade in julklappar. Och det var inte såna där julklappar med såna där band som de har nu för tiden, utan det var
silvriga och guldiga. Ja, det var någonting märkvärdigt. Det är sånt som man aldrig glömmer bara. Och papper i mass. Nu kan du gå och köpa det överallt, men den gången, jag vet inte var hon fick det ifrån. Och så packade så alla julklappar in till alla, jag vet inte hur många det var. Högar med julklappar. Halva Göteborg tror jag fick. Tillbaka till Ystad då och sedermera vi närmar oss familjen Barnekow och Åraslöv. Hur träffade Sonja och Malte? Jo, Malte var först, ja han var ju en ung man då och var först på Kronprinsarna och skulle bli på stat alltså. Men så hade i många generationer hade alla Barnekow varit dragoner. Så att därför så anhöll översten för dragonerna i Ystad. Den unge Fänriken skulle överflyttas dit ifrån Kronprinsarna. Så han kom till Ystad och var på det rementet. Men jag har bara ett minne av att han var där under mötena som var i september månad. Jag tror inte han var där inte alltid. De var väl på skolor. Jag vet inte vad de gjorde. Men var det i Ystad ni träffades? Eller? Ja, vi träffades i Ystad. Men sen var ju pappa Otto då uppe på Åraslöv har jag förstått och skulle se på remontrar. Nej, det var inte pappa Otto utan det var hans chef, överste Alekreutz. Och jag var mycket god vän med hans dotter och då skulle hon få följa med och titta på remontrar som de hade på Åraslöv. Och så blev jag inbjuden att följa med också. Och där var Malte och det hade jag ju ingen aning om att det var dit vi skulle åka så det var mycket spännande. Jag kan ännu känna hur jag rodnade. Var det där tycke uppstod som man säger? Ja, jag vet inte, tycka. Ja, det var väl kanske det. I alla fall tycket för Åraslöv uppstod då. För Åraslöv är en sån pärla på något sätt. Och vad hände sedan? Ja, vad hände sedan? Ja, jag for till Stockholm, jag var ju vuxen då. Och han fortsatte väl att utbilda sig. Han var faktiskt underlöjtnant när vi förlovade oss. Utan lön. Så var det den gången. Mm. Vad gjorde Sonja i Stockholm? Var det en del av utbildningen som unga flickor? Först gick jag på kokskola på Granhammar hos familjen Roland. Och sen gick jag och sydde på Märtaskolan. Det gjorde ju alla flickor. Det var så idiotiskt egentligen. Men det gjorde man i alla fall. Och Malte gick på Karlberg då? Ja, han gjorde väl det, ja. Det tror jag han gick på Karlberg faktiskt. När gifte ni er? Vi gifte oss, jag vet inte om det heter, 29. På Åraslöv eller? Nej, på Särö. I kyrkan på Särö. 10 tärnor och 10 marskalkar och 3 brudlever. Hela kyrkan var proppfull. Ett magnifikt bröllop med andra ord. Ja, det var nog det, ja. Det var nog ett fint bröllop, ja. Vi hade hyrt hela hotellet och fullt med gäster som bodde. Och, ja, mycket folk från Skåne? Nej, men då hade jag inte så mycket connection med Skåne. Det var egentligen Stockholmsvänner. Och Malta hade ju lite officerare, men det var inte många från Skåne faktiskt. Sen får vi på bröllopsresa till Paris först. Malte kunde bara säga l'addition och merci. Det var det enda han kunde säga. Sonja kunde franska? Ja, jag kunde franska. Och jag hade ju varit utomlands. Jag var 1 år i Frankrike, 1 år i England. Det hann jag också med emellan där. England, ja, om vi backar lite grann. Den Dixonska familjen kom väl från Skottland? Från Skottland kom de. Jag kände inte någon av den familjen. Jag hade ju kommit in i Ankarkrona-familjen. Så liksom på somran så var det Dixon-familjen, men på vintern så var det Ankarkrona-familjen. Och sen gick bröllopsresan vidare? Ja, till Italien där Malte var kommenderad på ridskolan. Först i Pinerolo som var en hemsk liten håla. Och sen i Rom som var underbart. Men talade Malte italienska då? Vi lärde oss tala italienska. Han talade hästspråk och jag talade antikvitetsspråk. Vi begrep egentligen inte vad vi sa till varandra så där särskilt mycket, men lite kunde vi ju, men ändå. Det var underbart att vara i Rom. Tjusande. Det måste ha varit en fantastisk tid. När ungefär är det? Var det på 30. Vintern. Vi gifte oss 29. Vi var där hela 29-30 den vintern.
Då upplevde ni även fascisterna och... Oh ja, Mussolini stod ju där och pratade på balkongen. Och framför allt så upplevde vi kronprins Umbertos bröllop. För då var Malte kommenderad som uppvaktande officer till honom eftersom han var i Italien. Hade fin negligett och alltihopa. Det måste ju varit en fantastisk Ja, upplevelse. det var otroligt. Jag hade inte mycket glädje av det, men jag sprang ju och tittade på, men på den tiden var de inte vana vid utlänningar i Italien. Utan inte för att man blev antastad, det gjorde de ju aldrig, men alltid "Åh, la bella bionda", sa de alltid. "Åh, la..." Och jag tyckte det där var obehagligt. Man lärde sig. När man var ung så var allting spännande. Det var roligt att komma till Helsingborg också. Misslurarna tjöt och hatten blåste av. Och, ja, det var ett förskräckligt klimat i Helsingborg egentligen. På sommaren var vi ju inte där, det var bara på vintern. Var var ni på sommaren? Då var vi på Särö. Alltid på Särö. Och där var Malte officer. Malte var officer, han var i Helsingborg på sommaren också. Men inte jag egentligen. Men Sonja, när Sonja var i Helsingborg så var Sonja hemmafru eller Och i högsta grad. barn? Margareta föddes i Helsingborg och sen var Malte kommenderad till... han var i Stockholm och lärde sig stenografi ungefär. Vad var det man lärde sig på den tiden? Det var väl det. Någonting, morse, någonting sånt där. Hur levde ni annars där? Umgängesliv? Var det mycket? Det var ett enormt umgängesliv. Vi umgicks ju våra allra bästa vänner där, de hette Hakon och Tyra Gissle och Arne och Elsa Franke. Och Henrik och Anna Ekström, vi umgicks. Och vi var på ryttartävlingar varenda lördag hela våren, lördag, söndag. Och det var ett enormt sällskapsliv. Red även Sonja? Vadå? Red även Sonja? Ja, det gjorde jag som flicka, men jag red inte där. Först föddes Margareta och sen kom Nina när vi var i Stockholm. Ja, det var de två. Sen kom vi fram till år 1933 och det var ju ett betydelsefullt år. Ja, 1933 så dog min svärfar i februari och det var egentligen aldrig någon diskussion om att inte Malte skulle ta över. Vi löste ut syskon, gudskelov så kunde vi det. Och 14 mars då flyttade man. Så åkte vi dit med barnsköterska och kokerska och husade hade det här unga paret i Helsingborg. Så åkte vi dit och slog oss ner på Åraslöv och det var härligt. Gud vad härligt det var. Hur såg Åraslöv ut på den tiden? Ja, det var ju ungefär som nu. Inte riktigt. Nu har Kristian ju ändrat mycket men det var flyglarna och det var gången och det var stora hus. Men där hängde en glasveranda utanpå på norrgaveln. Som vi tog bort. Nej, vi slog den till huset. Vi tog inte bort den, vi liksom byggde in den i huset. Hur såg det ut runt omkring själva parken? Var det annorlunda? Vad sa du? Hur såg det ut sen runt omkring? Var det annorlunda? Ja, det var annorlunda. Häckarna var där ju, de är ju magnifika, det är de fortfarande. Och den stora blodboken, men sen var det ju gångar och granar och 1000 saker i trädgården. Handelsträdgård? Stor handelsträdgård. Jag hade trädgårdsmästare och 2 trädgårdspojkar. Och så tog man in lösa fruntimmer när det behövdes. Själva hushållet sen, hur såg det ut? Hur var det organiserat på den tiden, på 30-talet, på landet? Jo, det var minsann inte små saker. Jag var bara 24 år när jag kom dit. Först hade man då en barnsköterska, så hade man en husa, en betjänt, en kokerska och en köksa. Och det var inte särskilt mycket. Och alla dessa bodde Ja, alla dessa bodde. Så hade vi då inspektoren i maten och trädgårdsmästaren i maten. Och de hade ett eget litet rum som de åt i. De kunde inte äta med den andra personalen. Så man hade olika då hushåll? Och de hade olika mat och olika... Ja, det var ju otroligt när man tänker på det. Hur många kök var det igång eller hur många hushåll höll Sonja igång? Ja, det var herrskapets och personalens mat.
Och då gick man ner varje morgon och pratade med mamsellen om vad vi skulle äta, vad vi skulle göra. Och gäster hade man ju nästan alltid. Alltid någon. Mamsellen, jag undrar om inte ibland var de så ilskna med mamsellerna. Men ibland gick det bra. Jag hade inte någon sån där mamsell så där otroligt länge. Men barnsköterskan var i alla år. Och husan var i många år och betjänten också. Han kom till Timmermansorden sen. Vår utomordentligt bekänt, Viktor. Hur fick ni tag på honom? Han promenerade från Sörbytorp över till Åratlöv och sökte platsen. Och fick den genast? Ja, ögonblickligen. Han såg så trevlig ut. Han var trevlig och han var perfekt alldeles. Han var trädgårdspojke på Sörbytorp den gången. Det var ju ett raskt avancemang. Ja. Vad ingick i betjäntens dagliga sysslor? Och han städade. Han gick i sån där randig rock på morgnarna och han städade och han skötte bilarna och skötte häst. Det gjorde han inte. Hästarna skötte inte han. Jag vet inte, vad gjorde han? Bar han fram en drink på eftermiddagen? På en silverbricka? En drink, det var knappast uppfunnet. Men pipan bar fram på en silvertallrik till baron på kvällen. Det kommer jag särskilt ihåg. Alla de här olika människorna i olika hushåll, var det inte mycket styr med att hålla ordning på dem? Jo visst. De frågar ofta, numera så frågar människor, vad gjorde du? Jag höll ordning på alla de här människorna. Det var ju ett riskligt så, de bråkade ju alltid med varandra. Men en gång hade vi ett team faktiskt, barnsköterskan, betjänten och husan. Ja, det måste ha varit kokerskan, ja det var det också. De spelade bridge på kvällarna. Då var det inget bråk. Det var trevligt. Ja, det var faktiskt riktigt trevligt. Men det hände aldrig att någon av dem fick sitta in hos herrskapet ifall det behövdes en fjärde man? Nej, vi stack aldrig upp där, men de bodde i flygeln. All personal bodde i flygeln utom barnsköterskan. Hon bodde uppe hos barnen. Var det små romanser också som spirade? Jo, det var romanser. Barnsköterskan gifte sig med en storbonde alldeles bredvid Åraslöv. Så vi har haft kontakt i hela vårt liv. Det har vi fortfarande. Nea var en klippa. Det var aldrig så att det blev helt ostyrigt med alla romanserna och flickor fick sluta plötsligt? Jo, men genom att de bodde i flygen så gjorde det ju inte så hemskt mycket. Där körde bilarna upp på baksidan, eller cyklarna, eller de hade nog inte bilar. De cyklade nog, tror jag. Och där var väl trafik ut och in, men jag hade en köksa som var ganska duktig, men hon var fruktansvärt lättsinnig. Och så ringde tant Anna År upp på Trolle-Ljungby och så ringde hon för att hon hade sökt plats hos henne. Och då så sa jag till henne att hon är väldigt duktig men hon är fruktansvärt lättsinnig. Och då säger tant Anna, som jag då tyckte var uråldrig, att du bröd dig om det, så hon visste så väl. Så hon var mer framsynt än jag. Jag tyckte inte så mycket om den där trafiken. Allt detta umgänge, alla dessa middagar, vad lagades det för mat? Jo, man levde faktiskt på självhushåll. Väldigt mycket, men det var inte så märkvärdigt. Vi hade gäss och vi hade anker och vi hade höns och vi hade, vad heter de där som skriker så? Pärlhöns. Och sen hade man kor. Mjölken fick vi på gården. Kalven föddes upp med, det lärde jag mig utav träskor i Halland där uppe. Heter det. Att en gödkalv ska födas upp med äggblommor och mjölk, söt mjölk. Så de var ju så färs, de var ju så jättefina de där kalvarna. Ja, och sen hade vi ju alla produkter i trädgården. Och så vilt på Kassberg. Ingen fisk? Så allting fanns. Ingen fisk? Fisk, det åt man inte så mycket. Det kom en fiskbil med sill. Fisk, nej, det var dåligt med fisk faktiskt. Och vilka då bjöds på alla dessa läckra rätter som tillagades då på Åraslöv? Vilka var? Ja, det var ju alla grannarna. Va? Det var ju, på Sörbytorp och Synklarson var de ju mycket äldre än vi allihopa. Vi var ju väldigt unga när vi kom. Men på Vannås, där var vi ju enormt mycket. Trolle-Ljungby, Brangensberg, Rålambsdal, Ovesholm. Ja, överallt. Sen var det ju den södra Skåne också. Häckelberga, Trolleholm, Trollenäs, Hillesborg. Jag vet inte, vi var överallt.
Men då bodde man väl över om man var Ja, det gjorde så man. långt borta? Då bodde man över i allmänhet. Körde betjänten då och Jaha, det bodde gjorde han. över hos de andra betjänterna? Ja, det var ju det. På Trollenäs fanns det till och med ett rum som heter Främmande sjuka betjänters rum. Ja, de bodde över, men det var ju på jakter som man åkte så där långt och bodde över. Häckeberga bodde man alltid, det var alltid 3 dagars jakt. Fantastiskt alldeles. Sen åkte man runt då till de olika gårdarna hos varandra? Ja, det gjorde man. Man åkte runt väldigt mycket. Sen hade vi Nalle Hamiltons, det var väl våra allra bästa vänner, och Miles Flack. De var officerare bägge två. De var stup i ett på våra. Sinklarsholm Ja, med Fabricell Kjell och tant Mart. Ja, det var ju egentligen mina svärföräldrars vänner, men vi blev väldigt goda vänner i alla fall. Fabricell var döv som jag vet inte var. Malte hade en enorm stämma. Och vi for väldigt ofta över dit och drack kaffe på eftermiddagen. Och Malte skrek. Så dånade i hela Sinklarsholm. Vad sa tant Mart då? Ja, tant Mart, jag tror hon tyckte det var rätt roligt att han fick höra lite om vad som hände på trakten och i jordbruket och sånt där. Under de här första åren då Sonja bosatte sig på Årashöv så levde ju Sonjas svärmor. Min svärmor levde, mamma Eva, ja. Hur fungerade den relationen? Det gick alldeles super. Hon var så snäll. Hon var änglalik, så snäll var hon. Jag tyckte mer om min svärfar, för den var lite mer som där jävla anamma i. Han var härlig. Mamma Eva var bara lite mjäkig, men hon var otroligt snäll. Det var aldrig några problem. Hon kom ner och bodde i... Ja, hon levde ju inte så många år. Men hon var väl nere 3 veckor, en månad på Årashöv varje sommar. Och sen kom Fredrik och Britta och deras barn. Och så kom Ove och Maud och deras barn. Och så kom mina systrar, halvsystrar Anka-Krona. Det var alltid fullt hus. Alla övernattade och bodde i veckor? Bodde i evigheter, ja. Hushållet bara växte och växte? Ja. Men man hade ju folk, det var ju inga problem. Man hade mat och man hade folk. Så bytte man om till smoking varje kväll när man åt? Eller? Nej, det gjorde man inte. Även man klädde om sig till middagen varje kväll. Det gör jag fortfarande, min ensamhet. För det är en sån vana som man har fått. Sonja nämnde svärfar Adolf. Ja. Att det var mera jävla namn i honom. Hur var han som människa? Jag minns att när Malte och jag förlovade oss så sa min mamma till mig att akta dig för barnkorvarna, för de är tråkiga hemma och glada när de är borta. Men svärfar var nog sån, han var rätt dyster hemma alltid. Men så fort vi kom då, Britta och jag, så då levde han upp och då var han så charmant. Han höll tal och han var en förtjusande man. Skånes Demosthenes kallades han för. Det var ju ganska långt på den tiden mellan de här olika gårdarna. Hur färdades man? Hur tog det lång tid? Vi hade bil. Ja. Men innan det måste de ha kört i ekipage. Det är ju därför de här vita stenarna står som de målade. För kuskarna var ofta fulla. För hästarna skulle hitta hem och sådär. Malm hette kusken på Årashöv. Han blev chaufför sedan. Men vi körde ju själva, både Malte och jag. Vi hade 2 bilar och en fruktansvärd lyx på den tiden. Jular sedan och födelsedagar, firades det ungefär som man gör idag, eller var det återigen ett väldigt mycket större hushåll? Ja, jular var ju stora pådrag. Då var alltid min familj där. Mamma och pappa och 3 systrar och en moster och 2... Ja, det var proppfullt. Var bodde alla? Ja, i flyglarna. I ena flygen. Ja, var bodde alla? Ja. Jo, första året minns jag att de till och med bodde i salongen. Då hade vi inga möbler i salongen. Då satte vi in sängar där och så bodde de där. Och då bodde ju alla tjänstfolket i den flygen. Där var ju kök också. Ja, där var kök också. De sprang i gången med maten. Men det la vi upp rätt så fort. Det var inte så många år som vi hade det nere i flygen. Vi la upp köket i matsalen. Ja. Vad gjorde ni med för förändringar när Sonja och Malte kom dit? Vi la en ny trappa ifrån nedre hallen till övre hallen. Och så la vi...
Ja, vi måste väl ha gjort värmledning. Det fanns väl inte innan. Centralvärme? Jag tänker att det kommer jag inte ihåg, men jag tror att vi gjorde det, centralvärme. Ja, men vi eldade med ved i alla fall. Sen när Viktor hade kommit till Timmermansorden så fick vi en betjänt som hette Svinte. Svinte var förlovad med en hårfrisörska. Och en dag kom Svinte in till middagen och hade permanentat hela håret. På sig själv? De alltid körde ut honom. Han fick inte. Det var ju inte klokt på den tiden. Det var ju som ett negersvall på den här karln. Det var så förskräckligt. Sen kom Nilsson. Och Nilsson hade vi i 60 år, tror jag. Nästan hela. Alltså, Viktor var där väl bara 2 år och Svinte var där bara 1 år. Sen kom Nilsson. Han kom från Kassberga. Han var skogsarbetare där. Och han blev ju allt i allo på Åraslöv. Han gjorde allting. Det måste vara ett ganska långt steg från att vara skogsarbetare till betjänt på Åraslöv. Ja, men vi fick aldrig någon riktig pli på honom. Han gick alltid som han gick i skogen. Men han var ju hederlig och pålitlig och lojal i alla väder. Sen kom då en stor förändring, antar jag, kriget. Ja, visst. Det blev ju en väldig förändring. Dels körde man ju med gengas. Det var ju någonting som inte var sant. Malte hade en betjäntrock när vi var borta på middag och han fick ju upp och köra i den där grejen med en pinne, vad det var för någonting. Och satte han en betjäntrock ovanpå smokingen och så stod han. Ja, där stod de allihopa, de här fina herrarna, och körde i sina gengasaggregat och hjälpte varandra att komma igång. Men hur levde ni? Var man alltid borta mycket? Ja, han var aldrig hemma. Han var ju alltid utkommenderad någonstans. Och Sonja satt då ensam på Åraslöv? Ja, man var ju inte särskilt ensam. Christian var ju inte född, men 3 ungar. Sen hade vi guvernant till att börja med. De här fina små barnen var gudnås för fina att gå i skolan. Så vi hade guvernant. Malte var ju i tjänst nästan hela tiden. Ja, inte hela kriget, men han var ju väldigt långa tid. Vi flyttade till och med till Helsingborg, om det har jag glömt. Jo, det gjorde vi. Vi bodde i Helsingborg en hel vinter. Och det var något så vansinnigt kallt i huset. Så när Malte kom hem från det militära så klädde han om sig i skidkostym och pjäxor. Och så satt vi på varsin värmledning hela kvällen. Ja, det var så kallt. Så det var ju så kalla vintrar också. Hela sundet låg över till Helsingborg. Hur levde ni då på Åraslöv? Var det inte ont om mat med ransoneringstider? Ja, vi fick väl mat ifrån Åraslöv till stan. På något sätt. Vi får väl dit någon gång. Vi hade ju bil i alla fall, gengas. Och där fanns ju Nilsson fanns på Åraslöv. Där Nilsson var ju också inkallad. Ja, vad gjorde man? Det var ju bara den vintern. Sen var vi ju på Åraslöv hela tiden. Och där fungerade ju självhushållningen nästan. Ja, det var rent självhushåll. Vi cyklade ju enormt mycket. Till alla håll cyklade till Sinklersholm och Sörbytorp och Ragnarsberg och överallt. Långa sträckor, flera mil. Ja, men vi var unga och spänstiga på den tiden. Hur blev livet sen efter kriget? Skedde det stora förändringar då? Strukturen? Ja, det är klart att det blev ju ont om tjänstefolk helt enkelt. Man hade ju inte personal på samma sätt. Trädgårdsmästaren gifte sig och försvann, kommer jag ihåg. Och vi hade en gammal hönsagumma, Anna Jönsson, som fanns i alla tider. Hon dog. Men Nilsson, han tog över allting. Han tog över trädgården, han tog över hönsen. Så det skedde även en rationalisering i hushållet? Ja, det var ju tvunget. Det blev ju så faktiskt. Och barnsköterska hade vi. Men när Christian föddes 43, var det? Ja, 43. Då var det faktiskt svårt till och med att få barnsköterska. Då var Birgitta 8 år. Och då hade vi inte barnsköterska emellan där. Men så kom Christian och då fick vi ha en barnsköterska. Man kunde ju inte tänka sig inte ha det. Och Sonja Malte då, som på 30-talet var yngst i umgänget. Hur blev det efter kriget plötsligt? Ja, efter kriget så gifte de sig ju, alla de här som vi tyckte var små snorungar. De blev ju plötsligt vuxna. Edvard på Sörbytorp gifte sig och
Karl och Hans och Eva Kovacev gifte sig i Schweiz. Och Ruald, Raul, han var ju en kär vän till Malte särskilt. Han har ju funnits i alla tider, alltid. Så då plötsligt blir det en halv generation yngre människor. Plötsligen då så började vi åka upp på bordet när vi var bortbjudna från att ha suttit på nocken nästan utanför till att börja med. Och sen så småningom så åren går. Fanns det några andra sådana här, av alla de människor som ni umgicks med, några riktigt starka karaktärer som Sonja kommer ihåg? Ja, särskilt Raul. Raul var ju helt otrolig. Han var ju inte som någon annan. Och berättade historier och hade ingen aning om vad klockan var. Och så när de var ute med allt och han så låg det alltid en lapp på bordet. Är ute med Raul, det förstod man att då fanns det ingen ordning någonstans. Om vi går tillbaka lite till efter kriget. Det skedde ju väldiga förändringar, inte bara socialt utan även med jordbruket, mekaniseringen. Hur påverkade det livet på Åraslöv? Alltså när vi kom till Åraslöv så var det 10 par hästar. Och hur många drängar och fruntimmer överallt. Så det var ju massor med folk. Vi hade sådana här midsommarkalas och det var långa rader med bord för alla de här familjerna och deras barn. Och det var ju liv och levande på gårdarna. Nu finns det ju inga människor kvar. Men då var det. Men så, jag kommer ihåg när vi fick traktorn, hur märkvärdigt det var. Hela familjen var ute och tittade på detta under som gick på fältet. Och sen skördetröskan ska vi ju inte tala om. Men det var ju betydligt senare. Körde Malte då den själv? Ja, Malte körde. Men det gjorde han ju inte egentligen. Men han hjälpte till ibland. Om det var kris på något sätt. Men vi hade ju mycket folk ändå. Nu sköts Åraslöv arrendatorn med löst folk bara. Det finns inga anställda längre. Undrar på att det är arbetslöshet. Vad gjorde Malte då på dagarna? Han planerade naturligtvis gården och... Ja, han skötte ju det. Sen hade han ju rysligt tro om alla deklarationerna för alla barn och alla. Det gjordes ju manuellt på den tiden. Han satt och petade med. Det gick hela tiden efter jul gick åt till det. Nej, men han var ju ordförande i massa föreningar. Han var ju aldrig hemma. Han var i hypoteket och han var i skogen och han var ordförande i väldigt många saker. Sen var det jakt på hösten. Och sen var det jakter på höstarna. Det började redan med andjakten i augusti och sen höll det på. Men då sköt man ju inte efter jul på den tiden. Det gör de ju numera. Så fram till jul, till nyår ungefär. Sen var det slut med jagandet. Sen var det deklarationerna och sen åkte vi utomlands. Det gjorde vi alla år efter kriget. Vi var i Kenya, vi var i Indien, vi var i Marocko, vi var överallt. Amerika en gång. Och hälsade på? Eller bara... Nej, det var egentligen resor. Vi reste med Fredrik och Britta och vi reste med Nalle och Babs. Det var egentligen vi som höll ihop. I alla år. Varje gång det kom ett främmande sändebud så kallades han upp till Stockholm och så skulle han då, jag vet inte vad han gjorde, han skulle ju förekomma i alla fall där. Och då blev han bjuden på ett glas sherry, det var alltihopa så fick han åka hem igen. Ingenting var avlönat, det var bara en hederstitel, det där var kammarjocka. Sen blev han kammarherre, det var ju lite finare. Fick nyckel på uniformen och alltihopa. Och det var Gustav V's hov. Och då hörde det till att man skulle presenteras vid hovet, hette det. Det blev jag redan, som helt ung blev jag presenterad vid hovet. Och då hade man hovärmar och släp och svart klänning och neg för drottningen och för, det var drottning Louise måste det ha varit. Prinsessan Ingrid, prinsessan Ingeborg. Ja, man neg för dem i alla fall. Och så fick man te.
det hörde. Vad pratar ni om? De pratade inte med oss. De pratade med några av... Alltså man hade alltid någon som presenterade en. Unga flickor, de hade någon som presenterade en som redan var presenterad. Och jag vet tante Leisa Barnekow på cirkulation, hon hade ett släp. Hon ägde ett släp och det gick runt i hela familjen. Alla, det lånades även utanför familjen. När drottning Louise sen skulle modernisera hovlivet så togs hovdräkten bort. Och det var väldigt synd, för det var oerhört vackert. Och då visste man ju alltid vad man skulle ha på sig. Om man var bjuden på hovet så hade man hovdräkt alltså, men det togs bort. Var det ett stort evenemang? Ja, det var ett stort evenemang. Det var, föregicks av visiter och statsråden och alla möjliga. Ja, det var precis bestämt vad man skulle gå. Riksmarskalken och hovdamerna och statsfruarna. Det var mycket viktigt. Allt detta är borta nu. Ja, det finns ingenting utav det. 4 barn, 4 giftermål, mängder av barnbarn. Ja, mängder av barnbarn. 4 barn, ja. Ja. 1977 var ju ett betydelsefullt år på många sätt. Då tog ju en 40-årig epok slut på Åraslöv. Ja, det gjorde det faktiskt. Det säga, jag bodde ju kvar i många år. Ensam på Åraslöv. Christian tog över, men han var ju kvar i Bryssel. Och, men det var faktiskt en epok som tog slut, för Åraslöv blev utarrenderat. Och Nilsson blev pensionerad. Så alla stöttepelare försvann. Det var svårt att vara där ensam, men även om Christian ju hjälpte mig väldigt mycket. Men ja, jag gjorde så gott jag kunde, det gick.